Vi har precis kört av vägen och fastnat på Oskars kajen. Jag är så jäkla glad och peppad på att äntligen göra den här videon. Jag tror att jag har längtat ungefär sen, ja, precis exakt sista skiddagen förra året i april. Och jag har längtat, jag vet att ni också har längtat. Så att äntligen är den här. Tryck jättegärna på tummen upp, för det hjälper mig otroligt mycket till att fortsätta kunna göra de här videorna. Och lägg en kommentar om ni också är peppade på att börja den här skidsäsongen. Och sist men inte minst, tryck på prenumerera om ni inte redan prenumererar på kanalen. Men nu är jag i det här stresskaoset, kan jag säga liksom. För att jag vet inte vad jag har någonting. Vi har ju lite logistik. Vänta nu. Så är det precis att du inte vet vad du har någonting. När du har en flickvän som har fixat exakt alla dina grejer. Jag vet. Det så mycket vet jag. Men jag vet också så mycket att jag tror att jag lämnade 4 par skidor i Österrike. Så att jag har de här 3 år gamla skidorna hemma. Som jag inte direkt har tagit hand om. Kolla här. Kolla stålkanterna på de här rackarna. Alltså, de är ju okej. Men liksom, jag har ju inte tagit hand om de här så väl som de borde. Och jag skulle väl att ha Apex 90 nu, en 90 mm skida istället, som svänger lite kvickare nu när jag ska upp i Sälen. Jag kan inte berätta vad vi ska än, men nu vet ni det, vi ska till Sälen. Sälen öppnar tydligen, vad jag tror i alla fall, rekordtidigt. Så vi bara, fan, vi kan inte låta bli, vi drar till Sälen nu. En sak jag kan visa er däremot, som jag har här hemma, det är mina nya pjäxor. För det har jag fixat. Snygga. Så de här hoppas jag sitter skönt på fötterna nu när vi ska iväg. Det blir intressant. Jag har mina gamla med mig också, för säkerhets skull. Man vet aldrig, nya pjäxor kan göra ganska ont. Och en annan sak jag märker, det är att jag har lämnat alla mina skidhandskar också i Österrike. Det är fantastiskt lyxigt att ha en familjelägenhet i Österrike. Men det är också fantastiskt dumt när man lämnar allting där, för att man kör 9-11 hem sista resan från säsongen. Och man tänker att jag lämnar lite här så vi har lite mer spacious i bilen. Så det första vi ska göra, det är att dra förbi Hästrabutiken. För den här delen är ett betalt reklamsamarbete med Hästra. Jag är så jävla glad över att köra med dem ytterligare ett år som ambassadör. Alltså, jag har ju använt Hästra sedan jag var en liten kiddo. Så nu är vi inne på Hästras butik här mitt i stan. Och jag tänker en fråga som många ställer, det är vilken är den varmaste handsken? Vilken handske är bäst liksom att ha nu när det är svinkallt i de svenska fjällen? Så vi ska få lite experthjälp här idag. Hej, välkomna till Hästra, mitt namn är Niklas. Och jag ska gå igenom vad som är varmast, vilka handskar som passar till vad. Det grundläggande egentligen med alla handskar, det är att det finns 3 olika varianter. Vi har femfingervarianten som är kanske den svalare varianten, där du separerar fingrarna. De är själva och får värma sig själva. Andra steget är en trefingervariant, där du fortfarande har greppet här. Ja. Men att du får ihop fingrarna, de här 3 fingrarna, och därigenom blir lite varmare. En skön kompromiss skulle jag vilja säga. Ungefär. Och det varmaste alternativet, det är tumhandskar, där du får ihop fingrarna tillsammans och då kan de värma varandra. Men ska man gå på det verkligen varma, då har vi liksom, den här kallar vi Army Leather Extreme Knit, och den är liksom den tjockaste varianten. Alltså. Precis. Så är man väldigt frusen eller ska på extrema temperaturer, då har vi den här. Så egentligen så är det ganska logiskt för er som undrar, då är det ju bara att gå, desto mer man fryser, desto närmare ska fingrarna vara varandra egentligen. Precis, och värma varandra. Och ju mer luft du har en handske, desto mer isolerar den. Och en annan bra grej är det att ha en innehandske inuti handskarna. Dels för att få till lager som värmer, men också med av dig handsken för att du ska ta upp någonting i fickan eller arbeta mobilen eller sådär. Då har du alltid den på dig och skyddar alltid huden mot vind och liksom kylan. Ja, så du kan kolla på dem? Ja, absolut. Så det här är lite lager på lager. Det här är ett knep som jag kör mycket på, för jag tar ju fram den här kameran som jag står och håller i handen idag. Och då blir jag ganska kall om jag inte har handskar på mig inuti den här handskan. Precis. Och så har vi den här grymma varianten här. Så har vi Merino Wool Liner Long som har även touchfunktion, så den funkar på de flesta smartphones. Och bara genom att ha den här så adderar du 10-20% mer värme. Men framförallt, som jag säger, när du tar den stora handsken så är du alltid kvar den här på handen. Är det olika varma nivåer på de här? Merino Wool är ju väldigt bra om man svettas, så det blir inte lika blött. Precis. Och det, vi har Merino Wool i de flesta. Här är vi 80%, sen har vi 70% utan touch. Sen har vi de riktigt tjocka här nere på riktigt kalla dagarna. Ja, okay. Som också ligger på 70% merino. Så om man är riktigt frusen,
Då är det ett par sådana där handskar man ska ha inuti. Och även där finns det tumvariant. Så alltså, ett grymt bra tips till er om ni är väldigt frusna, ni gillar era handskar ni har idag. Skaffa ett par liners liksom om ni sitter mycket med mobilen. Alltså, det är väldigt smidigt, man märker inte ens att man har dem på sig. Jag kör ju som sagt detta väldigt ofta i mina handskar när det är kallt ute. Jag tänkte att när vi ändå är här så får vi kolla på nyheterna för säsongen också. Nya färger och grejer. Kan du visa mig vilka som är helt fresh? Ja, de här har jag aldrig sett innan. Så det här är, vi kallar Mono Wool. Och den bygger på vår Helleski-variant. Men här så arbetar vi med ofärgade material. Där merparten är recycled, eller återvunnet. Jäklar vad häftigt. Så, här så den här typ en miljövänligaste handske då? Ja men precis. Så, och där har vi inte använt med färgämnen heller. För just håller det så clean som möjligt. Tumvanten här på en kall dag liksom. Nu när vi har snackat om varma handskar liksom. Det här, alltså jag älskar att ha vita handskar. Jag tycker det är så fräscht. Men alltså det där är, jag har sagt det innan, och det där är världens bästa grej. Alltså det finns ingenting som är bättre. För jag tappar alla mina handskar. Alltså när man är van vid det där och sen så och har man köpt med ett par utan liksom. Då tappar man dem. Och de där går att köpa löst också om man inte har det. Precis, så har vi till och med 7 storlekar. Oj, oj. Finns det några fler nya färger? Ja. Sen kommer vår Helleski, vår mest sålda handske. Kommer nu i en olivgrön variant. Jäklar, och så med vitt skinn. Precis, den är väldigt fin. Den var fräsch. Förra året kom det även i espresso, så de är ju väldigt fina ihop. Sen vidare så även Wakayama. Den, många kanske känner igen den här färgställningen. Den har jag haft en del. Den kommer nu i år i en brun-blå variant. Cool! Jag har ju en riktig favorithandske här. Och den finns kvar i min favoritfärg. Jag tycker att den här är så jäkla cool. Den får en väldigt fin patina när du använt den ett tag. Exakt! Den blir liksom, på tal om patina, så gillar man det liksom. För de här, alltså hästars handskar håller ju nästan för bra. Alltså de är ju, det är ju helt galet. Så finns det ett knep man kan göra om handsken börjar kännas lite sliten men den ser fin ut i skicket, så kan man byta den här innerhandsken. Jag tror inte det är så många som har tänkt på det, men att byta ut den här, för det är nog snarare den som slits ut snabbare än skinnet. Precis. Och alltså det finns ju så mycket alternativ. Jag tycker verkligen ni som har vägarna förbi i Stockholm och behöver lite hjälp liksom, sväng in här och få, för det finns massa experter som jobbar här, så kan ni testa allt och se vilken innerhandske eller vilken handske generellt som passar er bäst. Hur går det? Det går inget bra, Emil. Är det inte asbra utrymme i alla fall? Nej, men den är snygg. Den är snygg. Det är lite roligt att vi har detta problemet när vi har kört liksom 911 och 718 och allting. Och nu när vi har den största bilen vi någonsin har kört iväg med, då får vi inte plats. Jag vill också mer än någonsin. Hejdå. Hejdå. På plats i bilen. Bokstavligen talat, på plats. Ja. Det här är så mycket plats, jag fick plats. Vi har ju ingen takbox och vi har en hatthylla där bak. Och det är en Cayenne Coupé. Så att jag... Vad betyder det? Jag måste köpa större vinterbil. Det betyder att du måste köpa större vinterbil. Ja, men de här lamporna på denna bilen, de är helt revolutionerande. De markerar ut vilken fil du ska ligga i liksom, din egen fil, och sen lyser de upp och bländar av och sånt. Kolla nu här, ska vi se. Ska vi se här, sen är det blir ljusare där. Och sen byter vi. Flyttar den över då eller? Jag tror det. Åh, kolla. Så stänger den. Alltså det är så nördigt, men det är så coolt. Vi har kört ungefär en timme och Oskar redan säkert. Ja, men jag är så jävla hungrig alltså. Nej, det handlar mer om att Oskar som vanligt inte har någon bensin i bilen. Kan vara för att det går så långsamt mot Sälen. Ja. Jävligt snyggt. En extra sån.
Och vad bästa kocken. Vi har en liten test här då. Schysst vinkel underifrån. Ska vi se. Nej, det kan vara gött med servetter. Det är en dubbel cheeseburgare. Ja, bra. Lite för salt. Men den här var bra. Vi ska jämföra med brödernas på hemresan sen. Så vi stannar där. New bombshell just entered the villa. Vad fan håller du på med? Det var lite törstig. Lite? Ja. Jag tänkte varför köpa en liten och sen stanna en gång till och köpa en till. Nu behöver vi bara stanna och kissa en massa gånger istället. Du kissar i den där när du är klar. Ja. Vilken snygg hoodie du har, kolla här. Lid money på. Alltså, wow. När den här videon är ute så är förhoppningsvis alla de slutsålda jättesnabbt. Men jag har en. Du har en, din rackare. Okej, okay, Empa. Kör lite igen nu då. Ja. Ja. Jävla peppar. Let's go, guys. Let's go. Kommer den lilla bakvänd? Jag drar inte innan. Den jag körde hade inte bakaxelstyrningen. Jävlar sjukt det känns. Ja, den är faktiskt sjukt nice. Wow. Empa, hur känns det då? KM. Alltså, vilken motorvägsmaskin detta är till bilen. Och nu kör vi inte, nu kör vi landsväg. Den är en landsvägsmaskin också. Alltså, den här bilen är helt galen. Men man märker att jag har blivit lite skadad från att köra GT4R så mycket som jag gjort. Och det är att vi lägger bilen i sport och vi sätter dämpningen i sport för att jag tycker bilen är för mjuk. Du har sportplus på dämpningen nu. Ja, vi har sänkt bilen och satt dämpningen i det hårdaste läget alltså. Ja. Den går helt galet kan jag säga. Och det känns så skönt att åka så här. Tyst bil liksom. Tycker du att det är lyft från gamla? Allting från den här displayen. Alltså den här displayen får bilen till att kännas mycket billigare än vad den är. Men den är snabb alltså. Den rör på sig. Ja, den är rätt snabb. Ja, jag tycker faktiskt det. Vrid max och tryck. Tryck. Jag vill ju göra sån ettor till sväng. Oskar får visa om han sladdar nu innan vi den sista biten. Det där var riktigt nära att Oskar satt den här kanten. Jävlar vad nära du var. Jag vet. Kolla spåren här. Det var rätt snyggt. Det var jävligt snyggt. Luktar fyrverkerier. Ja. Trip jag har haft hittills. Det har gått så jäkla fort, både sidvägs och rakt fram och tidsmässigt. Snow side flow. Det har varit en väldigt bra, väldigt härlig roadtrip. Bilen, Oskars bil, får 10 av 10 på roadtrip-möjligheter. Och träden här får 11 av 10. Kolla hur vackert det är. Det är helt sjukt. Vilket vinterlandskap. We made it. Kolla vad vi har här. Den ska vi sladda imorgon efter skidåkningen. Snyggt. Viktigt. Sådär ja. Jag tänker vi gör som så här att vi hoppar väl in till morgondagen istället. Klockan är 11, vi har precis kommit fram. Och jag är jättetaggad på att åka ut i backen. Så jag vill bara hinna och lägga mig och sova. Och vakna upp imorgon. Till förhoppningsvis sol. Det är inte jättestjärnklart, men jag tror det är snökanonerna som jobbar. Woo! Så jag hoppas på sol imorgon, så vi hoppar in i morgondagen istället. Hej då. God morgon. Alltså... Jävlar, det är lika mycket snö som förra året typ. Kolla här. Lite fresh puder. Åker lite nu på morgonkvisten. Man känner det här klassiska vid den här tiden på året att det är extremt mycket snökanonsrök. Så att det kommer vara kallt idag.
Så det tror jag har med mig nya handskar också. Ska jag ta på mig de varmaste, tänkte jag. Det ska bli jäkligt spännande faktiskt. För det är en ny typ av innerskor som inte jag har kört med tidigare. Och det är helt nya kexor också. Och jag har inte hunnit... De är helt snygga i alla fall. Ja. Men jag har inte hunnit sätta på sån här boosterstrap på dem än. Men det spelar inte så stor roll. Det är första åket för säsongen. Det har börjat så bra så att jag vet inte vad det ska ta vägen. Så jag är redan nöjd nästan liksom. Innan jag har hunnit få på mig skidorna. God morgon! God morgon! Hur känns det? Första åket. Kallt. Kallt. Ja, det är svaret på allt. Nej, vi är nöjda. Det är ju snö. Och snöbilar och snö. Snöbilar och snö. Vi är så bortskämda som har sol första dagen också. Okej, då ska vi se. Det vita guldet. Där kommer det. De här borde jag haft på mig nu när jag tar på mig mina pjäxor. Ska man köra tumvantar idag? Ja, men det känns som viben idag. Ja, jag tror att det är viben idag alltså. Hela gänget! Woo! Ja, med tanke på hur jäkla långsam du är. Ja, alltid. Det är du och jag som är sist. Det är skönt att ha en till som är långsam. Oh. Så jäkla gött alltså. Ja, det här är som faktiskt helt magiskt. Just det, du och jag som springer ner och hämtar livskort också innan. Och det är bara, det är två, en knapplift och sen en släplift som är öppen. Så att sittliften är inte öppen, men jag tror åket blir lika långt ändå. Så det är bra. Det är nice. Det är båda gott. Ungefär så här såg det ut förra året, för, fast lite senare på året. Faktiskt, två veckor senare. Ska vi in i den här bastun här då? Exakt. Vi får se, vad tycker ni? Ska vi åka hit igen på den riktiga öppningshelgen och se om det är öppet mer då? Eller ska man åka någon annanstans? Den tänker att vi ska åka vilket fall som helst. Kolla, så får man en sån QR-kod. Om man köper livskorten innan. Det är supersmidigt. Kolla, searching for cards. Ticket one up one. Så jävla peppar. Blå himmel. Och sol. Ja, det är magiskt. Minus jättemycket. Minus lagom. Minus lagom. Jävla sjuk känsla. Skidorna på. Ja, det är som feeling att ha dem på fötterna igen alltså. Känns lite ovant eller? Ja, faktiskt sjukt ovant. Men energin man får bara på fötterna. Oj, oj, oj. Var så dum eller? Jag tror det, 100%. Alltså vilken feeling det är. Oskar köpt liftkort i Åre. Du får glida under på nästa också då. Han är så jävla dum. Vi stod där och höll på att fixa det skit länge. Och så köper han liftkort i Åre. Jag skulle bara köpa till oss båda. Ja, jag vet inte riktigt. Du ska inte bli IT-tekniker i alla fall. Taggade? Ja då, för fasen. Taggade. Okay. Det är bara förnamnet. Det ser ut att vara magiskt för också. Alltså, snö kan hon lägga på. Det är typ inget folk. Det är jättemycket snö. Och det är i mitten av november. Det är helt sjukt. Jag måste ha stavat lite kort där bara, jag känner så att de var hur långa som helst. Ja, jag åkte rakt genom ditt moln där. Oj, kolla. Nej, vad god. Kolla hans huvud här. Det här är första riktiga åket. Ja, det är det. Ja, det är lite flakt för att ha framförallt så breda skidor som jag har. Men alltså, förhållandena i backen är 10 av 10. Ja, det är bara att man vill ha lite
brantare och vi är lite för med sig för det blåser ganska mycket så vi hoppat av rätt tidigt. Frågan är vi ska testa att ta oss hela vägen upp nu då. Ja, då blir det... fråga om stugan är öppen eller? Ja, lite kaffe sen. Ja. Det är det vi längtar efter. Obligatoriskt. Första skidagen. Kaffe. Jag är ju så dum och har slavat bort batterierna till mina strumpvärmare. Så att jag har ju ingen. Och ni vet att jag har problem sen jag tävlade i skidåkning. Att jag förfryst mina fötter så många gånger. Så nu har jag förfryst dem efter 3 år. Annars. Pexorna. 10 av 10. Fötterna. Värme. Minus 20 av 20. Och backen. 10 av 10. Det är så jävla nice. Oh, nice. Det här är så jäkla. Ingenting står nybryggt kaffe. Det skulle vara... Kolla här. Oskar lånar ut som är värmat för mig. En sak jag glömde visa också. Nu blir det lite reklam för hästar här som vanligt. Fantastiska handskar. Det är att de har ju också handskar med värme. Om ni är som mig fast med fingrarna. Att ni förfryser dem väldigt enkelt. Så finns det faktiskt handskar med värme. Vi skickade ett Emil var ute där. Skål på er. Nu har vi tagit liften så högt upp den går. Den går inte hela vägen till toppen. Men tillräckligt högt. Så nu har vi lite brantare backen ner här. Jag har en stor reklampelare här som jag ska åka bakom. Jag ser något. Jäklar vad bra det var där! Jag fick så mycket grepp och det var så bra lutning också! Shit, det där var dagens bästa år! Det var jävligt nice! Jag glömde betala, vi har fått böter. Jag tänkte precis säga, vad fan är det som har hänt här? Men då har vi fått böter. Jag tänkte också precis säga. Vänta, nu ska vi se här. Har Filip har. Han ser registrerad, det var inte min. Har du böter? Jajamensan. Nej. Vad kostar det att parkera på Skis då? Vad kostar det? Ingen aning. 400 kronor. 400. Vad hade det kostat att betala för det? Vad hade det kostat? Ja, jag undrar också det. Det är som att parkera 2 timmar i Stockholm typ. Helt sjukt. Men det här var det jag skulle säga. Det är så jävla nice att bara kunna svänga rakt in till bilen. Nu ska vi packa ihop, dra tillbaka, handla lite och laga lite godkäk kväll. Det är Oskar som står för matlagningen. Vad blir det? Blir det köttbullar eller blir det någon pasta variant? Vad blir det tror du? Jag vet faktiskt inte riktigt än. Men det känns som att vi lagar något med puré ikväll. Masterchef. Och sen kanske lite bastu, lite annat smått och gott. Vi får se, jag ska inte berätta allting här utan ni får bara hänga med som vanligt. Nu ska vi packa in grejerna alltså. Men fy, fan vad nice det åker skidor igen. Det är helt otroligt. Jag åker har tagit in någon stuga. Nu sitter här och ska jobba. Vill du ha Nocco? Nocco beställning, fixar vi. Kolla här. Lite kaos. Vi ser. Erik är iväg och handlar så vi kan laga lite god middag sen. Fixar vi en kall liten skummissrackare. Fångar du?
Snyggt! Det är så! Hoppar vi Nocco här framför kameran. Sådär ja, fan vad gott. Vilket kontor du har. Tack en härlig. Då är vi på favoritplatsen från förra året där Oskar drar ut med sin GLE. Vi får se om vi kan komma över en kant någonstans. Vi vill ut här och sladda på parkeringarna. Men det är rätt hårda kanter ser ut som. Jag vet inte om vi har en bra väg in. Där kan vi väl bara gräva upp lite? Ja. Ja, det där är lugnt. Vi kan gräva lite där. Jag ska gå ut och kolla hur det känns. Ja, den här bilen är galen, Filip. Här kan man ju nog lätt köra över. Ja, det är ju inte så hårt. Det är ganska mjukt. Frågan är bara hur det är här ute sen. Det här måste han ju testa. Här då, jag har spaden redo. Ja, ja, vi skottar upp lite så att vi kan köra här. Det, alltså det där är inte så himla... Nej, den här kommer man ju lätt hård, över. Det är nej, det var inte så hårt. Känn. Ja, du har ju rätt doje för det. Ja. Ska vi se om det går att komma över kanten. Vad är din förhoppning? Förhoppningen är att vi ska lika kul som förra året. Ja, det var jävligt coolt förra året. Ja, det var sjukt nice. Vi har roligare bil i år. Ska vi testa och se om du kommer över först och sen sladda lite då? Men jag tror att jag måste hålla sladden hela vägen ner innan jag kör fast. Okej, får se om du kör fast i år som du gjorde förra året. Utmanare är redo! Cayenne, redo! Woo! It was at this moment he knew. He fucked up. Vi har kört fast i Sälen igen. Vi kommer att boxera den här nu. Alltså jag kommer inte skit långt. Så den är helt fast här. Kolla. Fast jag kan inte höja bilen. Den är nog hög. Nej, det är... Jo, den är jättehög. Nej, om bilen inte är höjd nu, då vet jag inte vad jag heter. Bilen är så jävla hög. Hur ser det ut på denna sidan då? På denna sidan är det aslugnt. Det här gick sådär. Jättekul! Vad ger vi för betyg på Cayennes offroad? Nej, den har ju superterrängläge men det går inte att klicka i. Nej, den känner att... Nej, jag tycker inte det är superterräng nu när vi har fastnat så här. Men hur ser det ut under bilen då? Ja, men det är lugnt ju på denna sidan. Det blev en fin halv sladd i alla fall. Jävlar vad packat snön är. Alltså, det är inte konstigt att fastna. Det här är vad bilar är till. Vi har mer dumheter på gång här borta. Filip ska backa in för att försöka dra loss oss. Vi kommer att sitta fast. Men... Den där bilen, den är både sänkt och skitlåg. Den kommer aldrig jag. Nej, vi får gräva så att den kommer in. Ja, vet du vad? Vi går och gräver så han kan backa in. Nej, men den här är snart loss. Jag tror att du kan komma ut utan. Jaha. Det här påminner mig om när jag var i Sankt Anton för typ 5 vintrar sedan. När vi började med vloggarna. Då hade vi parkerat på någon hotells parkering 5 dagar i rad. Och de blev rätt less. Så då kör de upp när det kommit nysnö. En sån här snöskyffelgrej. Så det blir en stor vall runt hela bilen. Och det är en A6 Allroad. Så vi bara, men vi lägger i Allroad-läget. Så backar vi upp över skiten när vi kommer över. Kommer vi upp på en sån här hög kant och det fastnar. Som under den här bilen. Precis, för att då hängde alla hjul i luften. Och så slutar det med att de som har gjort detta för att alltså straffa oss får hjälpa oss att köra ut bilen med sin traktor och boxningslina. Så vem gjorde det här för oss då? Det var ju vi själva. Nu vet jag inte hur vi ska... Vi återkopplar lite med hur det går. Jag tror på att jag ska gräva och sen får du köra ut. Ja. Det vi har insett är att bilen sitter helt fast under till. Att snön har blivit packad. Så vi har grävt som fan nu på den här sidan för att få loss den. Och vi börjar komma lite närmare. Kolla här, jag får se. Under bilen att det är lite fast här under. Fan mörkt det börjar bli. Ja. Okej, vi får testa en gång. Ja! Vi kom en liten bit. Det där är lite
Kolla. Vi har grävt så mycket så vi kommer typ komma loss nu. Vi har grävt. Hur länge kan vi hålla på? Typ 45. 45? Du har fått ett jävligt bra träningspass här. Ja, jag har inte tränat på tag. Men och vi har fått in bilen här nu en bit. Så vi ska koppla på boxeringslinan där. På den här, bara så vi ska kunna styra baken på bilen utåt. Så att vi inte hamnar i den här skiten. Okej, en lossdragen med en M3. Okej, men så här M3 Touring och Cayenne. Så gör det när man försöker sladda. 3, 2, 1, kör! Lite mer rakt fram. Oskar, du måste backa mer vänster. Okej, nu är ni typ där. Woo! Kolla här vad vi har att göra med. Fan vad jag älskar såna här äventyr. Teamworks. Teamwork makes the dreams work. Och sen, friends who get stuck together stay together. Nu drar vi sladda lite mer då. Kanske inte i detta. Helt jävla galen. Det där är inte mycket snabbt. Det är inte han som kör, det är Ghost Rider som kör. Ja, det är Ghost Rider. Vad bjuds det på idag? Lasagna. Lasagna. Alla kör teamwork här. Teamwork makes the dream work. Men jag och Filip gör inte. Vad gör du då? Jättemycket. Jag filmar, jag dokumenterar det här så att ni kan se detta. Vårat matlagning här i Sälen. Jag känner lite så här, lite i ansiktet från att det har varit lite kallt idag. Men annars. Nej, men jag kände lite Rudolf, eller? Lite Rudolf. Mm. Imorgon så är jag jättesynt att testa att åka lite mer utanför. För det var ju puder. Och man ser ju här också hur mycket snö det är. Alltså, kolla. Vi ska sladda backen. Innan backen. Så vi vet inte om vi kommer till backen. Det är i för sig sant. Sladda innan backen och sen sladda i backen. Med skidor. Backen. Och sen antagligen hem från backen. Och hem från backen. Mm. Och sen kanske sladda efter bastun. Så det är mycket sladdning imorgon. Mm. Helt enkelt, det är morgondagens tema. Och här har vi en sladd också. Den ser lite bränd ut. Ja, jag vet. Kolla vilket socialt gäng. Helt sinnessjukt. Ja. Vill du gå in då så länge? Vi kör. Ja.